Tjoho och välkomna till SUS, sätta och sätta den här kanalen. Ni ska prenumerera på SUS, men ni kan också prenumerera på mina andra tre kanaler. SUS Gaming, SUS Robotar och SUS 2, om ni orkar. I den här videon så ska jag spela Team Park Tycoon 2 och jag ska göra Latavratorget del 2. För er som inte vet vad det är så visar jag vad jag har byggt i Latavratorget i Team Park Tycoon 2 sen senaste videon. Och det är så ett, och då har jag satt dit stolar och en väg till min karusell. För er som inte vet nu... Eller nu hoppar vi ner till min Q&A direkt. Och shit, vilket långt fall. Shit, pommes frites. Köttbullar är goda av Trill, den började med min första kommentar. De är goda. Ja, de är goda. Var det något mer du ville säga? Nej. Kommentera så får vi se hur många som håller med dig om att köttbullar är goda. Och just det, för er som inte visste vad jag bygger på Latavratorget var, så är det att jag visar vad jag har byggt i ett speciellt område i min park i Team Park Tycoon 2 så senast videon. Och det är ett spel då där man bygger olika grejer i Team Park. Nästa kommentar från Trillen. När ska du göra face reveal? Aldrig. Vi tar nästa kommentar direkt. Och Trillen, du kan äta snus hemma. Och så vidare. Du är fett process boy. Okej, Trillen, du ska inte äta snus. Du ska fortsätta leva och ha ett nice liv. Okej, jag sa fel. Stämmer, ibland kan man säga fel. Nästa kommentar från Cesar Chandes Chandes. Can you do the missing letter challenge, please? Yes, I can. Just tell me the rules. Comment it on this video and I promise to do it in a video. Det var nog den sämsta engelskan jag hört, men får väl duga. Och ja, det var allt för mig. Prenumerera på mina tre kanaler, mina fyra som ni ser här. Och glöm inte också att följa min TikTok, ZUUZ010, om ni har TikTok. Så laddar jag upp en ny video snart. Tack för att ni kollade.